Jag heter alltså Ricky Sander och är projektledare för Hagelmagasinet. Jag hälsar er varmt välkomna hit, och det här är ju då andra gången jag får chans att hälsa er välkommen till Hagelmagasinet. Och första gången, det var ju för 2 år sedan då vi startade igång det här projektet för att göra utställningar i den här fantastiska byggnaden. Då hade inte jag en aning om att jag skulle få göra det här en gång till. Men den där sommaren visade sig att det här blev en stor succé. Och vi hade 13 000 besökare under de 3 sommarmånader som vi höll öppet. Och det hade vi aldrig kunnat ana. Det här är då ett projekt vi driver nu några år framåt här. Och vi hoppas att det här projektet ska kunna leda till att det här huset blir en permanent konsthall här i Polen. Men som sagt, vi har inte nått riktigt ända fram dit, men vi är ett stort kliv på gång. Snart ska vi öppna dörrarna till 3 stycken utställningar som vi visar här ända fram till 30 september. Sen har vi stängt några veckor för att bygga om till en ny utställning. Så den 27 oktober öppnar vi ytterligare en utställning. Som också blir väldigt spännande, kan jag lova. Jag sa att vi har 3 stycken utställningar, och det är en idé som vi har med det här huset. Det är att visa på husets historia. Det är en del av våra verksamheter. Vi har ett rum här uppe som vi beskriver husets unika funktion och hur man använde det för 100 år sedan. Det är nämligen 100 år sedan man byggde det här. Och det är en fantastisk kondition fast det har stått här så länge och används så frekvent. Den andra utställningen visar vi på den översta våningen. Och det är med konstnärer som går under begreppet Bodenskolan. Och Bodenskolan, det är 14 konstnärer som var verksamma här i Boden från 40-talet och framåt. Ingen av dem är i liv idag. Och vi kommer alltid att ha dem representerade i det här huset. Och det här visar ju också på någonting unikt som Bodens konsthistoria är. Att på en sån liten ort så långt upp i Sverige att 14 konstnärer kunde bara verka och delvis då, många levde på sin konst, inte alla men de flesta. Och vad det här beror på att Boden har den här kulturhistorien och konsthistorien bygger nog mycket på Bodens identitet som militärstad och att man flyttade hit mycket folk och man hade en rikt kulturliv. Den tredje delen i våra utställningsverksamhet är kanske den största delen av huset som tas upp. Och det är den internationella biten. Vi vill visa på något sätt Bodens förändring från att ha varit en stängd stad till att bli en öppen stad. Nu tar man emot flyktingar här och turister och man välkomnar människor till Boden. Och det tycker vi är väldigt positivt. Och i den andan så visar vi då internationella utställningar. För 2 år sedan, så kommer säkert ihåg, så hade vi en utställning som heter Ryssen kommer. Och på det spåret har vi fortsatt. Och den utställningen Ryssen kommer, det var det kan man säga med ryska konstnärer och nordiska konstnärer. Och precis på samma sätt har vi gjort nu i den nya utställningen som heter Reoriented. Som innehåller konstnärer med sina rötter i Mellanöstern och de nordiska konstnärerna. Jag ska inte säga så hemskt mycket mer. Jag skulle egentligen prata lite längre för vi skulle vänta in en konstnär som man inte ser. Men jag tror att det är klart. Det är klart. De har varit uppe hos
sovit över på Tree Hotel. Nu har jag kommit tillbaka med min video. Senare ska jag presentera alla konstnärerna, men först så vill jag presentera Bodens kommun, kultur- och fritidsnämnds ordförande Beatrice Öhman. Varsågod. Det var ju bra. Jag ska prata mitt emellan två väldigt långa män, så jag var lite orolig att mikrofonen inte skulle hålla. Innan jag börjar med mitt tal, eftersom man förväntar sig ett tal av mig, det här nästan blivit tradition redan, tänkte jag prata lite grann på engelska för att välkomna våra utländska gäster om vi inte har någonting emot det. I was just saying in Swedish that before I'm going to give my speech, and it's turned into a bit of tradition already that I am known to give speeches, so I'm going to take this opportunity also. I'm not a woman of color, but definitely a woman of words. I would like to take the opportunity to welcome all those smiling faces that I see around the pillars and behind the pillars to our town of Boden today. And I can't express to you enough what an incredible pleasure and honor it is to welcome you here. Having said that, I'm now, although Swedish is not my native language, I am expected to hold a speech in Swedish, so I do apologize. I'm going to return to the next language now. And by the way, I should have done this in English apparently, because also this side seems to understand me, so that's great. Jaha. Boden, den tidigare stängde militärstaden. Hela generationer av människor, kanske de flesta av de som står och sitter här idag omkring oss, var vana vid att bo i en stad som hyste många hemligheter. En stad som faktiskt fysiskt byggdes på ett antal välskyddade hemligheter. Till någon från Mellaneuropa som mig förefaller det som ännu mer mysteriöst. På den sidan av norra Sverige inte brukar förknippas med det lilla som gillade oss som Sverige när jag var i skolan. Jag kunde faktiskt väldigt lite om det innan jag flyttade hit för 10 år sedan. Någon förklarade då för mig att 5 år tidigare innan jag flyttade hit, då kunde jag inte ens ha gjort det utan att åtminstone begära tillstånd eller tydligt förklara varför jag vill komma hit och vad jag vill göra här. Det Boden som jag flyttade till 5 år senare, 2002, hade en mycket tydlig mångkulturell sida och ett aktivt kulturliv, särskilt musik och konst. Inte såg jag några tecken av en stängd stad, med undantag av ett flertal spännande utflyktsmål för besökare. Det tog ett tag innan jag började att koppla ihop